Jag sitter här med Peter Jöback. Kul att ha dig här igen, Peter. Det är ett händelserikt år för dig, får vi verkligen säga. Mm. Det blir, ska vi säga, nytt land, Japan. Ja, ny musikal. Ja. Och sen har vi en annan liten nyhet vi ska bjuda på i slutet också. Men alltså, jag tycker det ska bli jättespännande att se dig och Helen Sjöholm stå på scen igen. Musikalscen, det är 19-20 år sedan. Mm, ja, det är väl det nu. Ja, 95 hade vi premiär på Kristina i Malmö. Så att, ja, det är 19 år sedan. Ja. Men jätteroligt det här Livet är en slager, när jag fick höra talas om den, så var det verkligen någonting som jag skulle vilja vara med. Jag var nyfiken just på att det är någonting som är nyskrivet och som då inte har satts upp förut och sådär. Så, Jonas Gardell var här för några helger sedan och berättade om den, just att det kommer skilja sig en del från filmen också. Ja, det kommer filmen, det var länge sedan jag såg den nu, men ja. Som min karaktär till exempel dör i filmen, han dör i AIDS, men det kommer han inte göra. Han har en annan resa och sådär. Men det är grundstommen finns där med berättelsen om Mona som vårdbeträdet, det sjungande vårdbeträdet som får vara med i Melodifestivalen och hennes bror Candy. Mm. Innan vi fördjupar oss i just den så tänkte jag ändå bara återvända till att du och Helen ska spela tillsammans igen. Hur har ni, jag tänkte vi skulle bjuda på lite, vi måste ändå, lite memory lane tycker jag ändå här. Lite Kristina godis här. Ska vi kolla? Ja, visst. Han som var min kamrat, han trodde mitt ord, fast jag redan då såg att längs denna väg fanns knappast steg. Ja, det var ett brutalt klipp däremellan. Men hur kändes det att se det där? Man ser i alla fall att man har utvecklats mycket sen dess. Men vi hade ett fantastiskt, den här tiden med Kristina. Att få vara med och jobba med Björn och Benny och med Rudolfsson. Och att få vara med och skapa någonting sådär från början. Det var ju spännande, jätteläskigt och vi var jättemodiga allihopa. Ja. Och sen att det blev så framgångsrikt och att de här låtarna blev så stora. Och för mig, det förändrade hela mitt liv. Mm. Och det var liksom en slags, ett erkännande som man hade längtat efter. Att man hade varit känd innan, men nu blev man erkänd och så där för det man gjorde. Och sen tog det iväg så att jag kom utomlands. Och så ja, men precis. Det är ju en fantastisk saga det också. Men då, har du, Helen, liksom hållit kontakten och sjungit och så där under genom åren? Alltså, vi har alltid hållit kontakten. Vi blev ju som en familj allihopa. Och så där. Sen har det varit perioder när jag har jobbat utomlands som man inte har hört så lika mycket. Och vi gläds ju åt varandras framgångar och familjer och sådär. Men vi har faktiskt nästan, vi har ju sjöng på Victoria Daniels bröllop ihop på den här konserten. Och sen så gjorde vi en stor Sondheim-konsert på Bärhallen. Men annars har vi faktiskt inte gjort någonting ihop. Vi sa det varje gång så gud, att vi aldrig liksom, att vi aldrig har fått spela ihop. Mm. Det var på gång för länge, länge sedan att vi skulle gjort West Side Story. Men vi hoppade av båda två. Men så vi har jätteglad att jag ska få jobba med henne. Jag beundrar henne jättemycket och hon har gjort spännande val i sin karriär. Men alltså, Livet är en slager, det är ju en ganska, när jag såg filmen så tänkte jag, man sitter ju och njuter, man gråter, man skrattar och så vidare. Men det är också en ganska djup historia. Det handlar om liksom att det inte blir accepterad för den man är och utanförskap och sådär. Mm. Du spelar då Candy. Kan du identifiera dig själv med en del av den där historien? Det är klart man kan. Candy är ju en transperson och vi håller på att förnula lite på var han kommer landa, eller var hon eller han kommer landa. Jo, det är klart. Det är min egen komma ut-resa och acceptera mig själv för den är, och att vara annorlunda och vara en minoritet och sådär. Och med familj och allt. Candy är ju mycket mer säker, en säker person som är så här, vet vem han hon är. Och, så det, men ändå har man ju liksom en att man ändå, som den här låten som vi pratade om förut, om du visar lite klipp från, annars får jag inte jag att komma fram till det, att om jag inte var den här personen så vore ju faktiskt inte jag och då skulle inte jag kunna leva mitt liv fullt ut som jag vill. Men det måste också betyda mycket att spela en roll som man dels kan identifiera sig lite i, men också att man känner att det verkligen betyder någonting. Att det är viktigt. Så är det ju, om man väljer, eller så har det varit för mig alltid. Man vill ju berätta en historia, och en historia som har en spännande dimension. Liksom. Och det är ju samma med, det är som kontrast från Sweeney Todd som jag gjort på Stadsteatern och där jag liksom drevs av någon slags hämndbegär och till varje pris liksom hämnas på den som stal min fru och barn och sådär. Ja. Här finns en annan drivkraft
Och att framförallt för att få vara kvinna ska bli jättespännande. Att få, jag menar, man kanske tänker att det är kanske inte så långt bort för mig, men det är, för mig är det jättelångt. Och det är verkligen, så det är jättespännande att få klä sig. Vi har gjort plåtningar och så där, pröva kläder och sådär. Och det är väldigt spännande när man får på sig alla. Vi hade en fantastisk man här förra veckan som heter Pia Pelle som berättade för sin bästa kompis efter 40 år att han då var transvestit. Ja, precis. Och han berättade att han hela livet sedan han var liten i princip gick med underkläder. Alltså, han vågade inte visa det liksom. Och sen kom han ut och idag är det liksom, efter att ha gjort det, så den resan han har varit med är ju fantastisk. Ja, men den sidan av HBTQ-världen är ju intressant, den som minst berättad liksom. Och, så därför är det kul att få göra det här. Mm. Peter, vi ska ta och lyssna på låten Annars vore jag inte jag, som du pratade om, som du framförde i TV4 för någon månad sedan. Precis. På Cancergalan. Och den kommer också vara med i Livet i en saga. Vi lyssnar. Allt vad jag har är en bön, en dröm om att en gång få duga, att få leva mitt liv som jag vill, utan att tvingas att ljuga om vem jag älskar, om vad jag är, att vara någon som är välkomnad in. Annars är jag inte jag, annars är jag någon annan. Ja, det är en vacker låt också, men en djup mening också, både för dig och för musikalen. Mm. Men det är ju det här med, som du säger, att du då kommer att klä dig i kvinnokläder och så vidare. Det är en rätt stor grej det också. Hur tänker du tackla det då? Nej, men jag är ju, alltså, när jag var liten så hade jag älskade att gå i tjejkläder. Jag hade en sån här favoritklänning på dagis och sådär som jag alltid hade på mig och sådär under en period. Ja. Och det är ju inte så ovanligt liksom, men att killar har det. Men jag har funderat lite grann på också för att få uppleva det att vara kvinna. Så jag tänkte att jag ska faktiskt dressa mig som tjej och gå ut lite grann i Stockholm. Du ska det? Ja, men jag tänkte att det ska vara kul att testa känslan hur folk tittar och sådär. Ja. Så man får uppleva den känslan. Och sådär. För jag kan tänka mig att det är rätt tufft också att vara. Om man är transsexuell eller om man är transa eller transvestit, det finns ju så olika. Känner du någon som är det? Som jag har faktiskt träffat en transsexuell tjej som var jättetrevlig, som heter Eva, som jag pratade med lite. Jag har träffat en transvestit och jag har försökt att liksom, det viktiga är ju att hitta våran. Jonas har ju en vision och så får jag liksom kliva in i en vision tillsammans med det jag vill göra. Att hitta vem är Candy Darling, för alla de här personerna är ju unika, eller vi alla är unika. Ja. Så det är den unika historien och längtan att bekräfta sen att vara den man är. Men man gör sin studie nu liksom, och läser lite böcker om för att förstå. Spännande, det är premiär i höst. Efter september. Ja. Du, Peter, du ska strax åka till Japan också. Mm. Där gillar man musikaler och i synnerhet om du har varit inblandad i verkar. Ja, Fantomen. Jag tror just Fantomen, efter att vara på Broadway och sådär, så öppnade det ganska mycket dörrar. Och nu åker jag dit tillsammans med en kille som heter Ramin Karimloo som just nu spelar Valjean på Broadway, som precis har premiär. Så han och jag åker dit och gör två konserter i Tokyo och det ska bli fantastiskt, för jag har aldrig varit i Japan. Och jag älskar ju sushi. Och så nu tycker jag Japan verkar ett spännande land och spännande människor. Och en väldigt annorlunda kultur. Och så jag hoppas jag ska kunna resa lite eller få åka på lite sightseeing också med där. Vilket år det är för dig. Och dessutom så måste jag gratulera till faderskapet. Andra gången har du blivit pappa. Ja, vi blev föräldrar för andra gången. Vi fick en dotter för 2 dagar sedan. Ja. Mm. Och det var lite så här, kom han inte. Men du var cool och det blev ju såklart ändå. Mm, fantastiskt. Ja. Andra gången som du säger, jag är själv tvåbarnsfar och jag kände liksom att man är ju pappa för andra. Man har ju helt andra erfarenheter och så vidare och ta med sig in i detta. Hur resonerar du kring det? Jag kan inte hunnit resonera så mycket kring det. Nej, vi har inte hunnit. Vi är ju bara helt tagna och ett underverk. Så att vi är fyra stolta föräldrar, 2 vackra flickor. Allt har gått bra. Jättebra. Ja. Men du, då, förra gången när du blev pappa då för första gången, eller när ni blev föräldrar, då jobbade du ganska mycket. Mm, då var jag i New York. Ja. Så då åkte jag bara hem och så åkte jag tillbaka och jobbade. Nu får jag vara hemma, det känns underbart. Ja. Men är det något du har bestämt dig den här gången? Liksom, är du, kommer du vara hemma mer? Jag har varit hemma, i alla fall det här året nu. Så jag är hemma och tog jobb på Stadsteatern först och sen här på Cirkus.
Härligt. Du, det är bara att gratulera. Tack så mycket. Jättekul att du ville komma. Jag tänkte att vi vill ju ge dig en liten blomma också. Du är så trevlig, så att, grattis och hälsa hem. Och, hoppas allting går bra. Och som sagt, jag ska i alla fall gå och kolla också på Livet i en slager. Ja, gör det. Välkommen. 11 september. Ja, och håll utkik på stan. Kanske Peter går omkring i kvinnokläder. Man vet aldrig. Ha en fortsatt trevlig dag. Tack så hemskt mycket. Tack.